Hej och välkommen till Smådjurskliniken i Majorna. Den lilla kliniken med de stora resurserna. Vi är en veterinärklinik som utför allt ifrån vaccination till operation. Vi har ett specialintresse för djurtandvård, så att vi jobbar väldigt mycket med tänder. Vi är väldigt måna om våra djurägare och våra djur. Eller hur? Ja.